Hjärtligt välkomna ska ni vara till en resa i tiden med oss på Gotlands museum. Vi har haft önskemål från er tittare under en lång tid nu i att få lära sig veta mer om ämnet byggnadsvård. Och det kommer vi ta reda på idag. Vi kommer röra oss bland annat här uppe på Norra Klinten i Visby. En stadsdel som en gång i tiden var en av de fattigaste. Och idag är det en av de dyraste marknadshyrorna i världen på den här platsen. Men vi ska ta oss igenom en tidsresa från 1700-talet, 1800-1900-talet fram till modernare tider. Och vi kommer jämföra den här korta, relativt korta resan från det gamla Sverige till det nya, modernare. Och jag är inte någon expert på byggnadsvård. Jag heter Jeremy Hardy och jobbar som pedagog på Gotlands museum. Därför har jag anlitat vår byggnadsantikvarie Ola Nyström. Välkommen. Tackar, tackar. Varför står vi här? Ja, vi står här för att här har vi både till höger om mig och till vänster om mig har vi två bulhus. Det ena i sin rena form och det andra reverterat. Och bulhuset, som även kallas för skiftesverkshus, det är ju inte bara signifikativt för Klinten utan för hela Visby och även hela Gotland. Det bygger på en väldigt enkel konstruktion som man har haft med sig under, hur många år är det, Jeremy? Vi har byggt bulhus. Oj, jag vet faktiskt inte säkert, men åtminstone sedan medeltiden eller vikingatiden. Mm. Så en mycket gammal konstruktion som än idag står kvar. Och det vi ser här som är kännetecknande för konstruktionen är hörnstocken. Vi har en syll, ett syllfoder och här borta har vi en mötare jämte dörren. Och här uppe långband. Och mellan hörnstocken och mötaren så skickar man ner bulor som man kallar det. Det är plankor då som bildar väggen. På just det här huset så ser vi att de har spikat på panel i efterhand. Så vi ser inte bulorna, men det kommer vi kunna se på ett annat hus längs med vägen här när vi tar oss vidare. Intressant. Och här på den här sidan så har vi också ett bulhus. Men i detta fallet så är det reverterat. Och det innebär att man har putsat på bulorna. Och i vanliga fall så ska det vara kalkbruk då, som är det klassiska materialet som man har när man putsar här på Gotland. Och principen vad gäller det är att man på bulorna fäster upp ribbor eller något putsnät eller någon vassmatta och sen så slår man på bruket i olika lager beroende på hur tjockt ytskikt man vill ha då. Mycket spännande det här. Och det, man kan ju nästan säga som du sa till mig, Ola, att historien sitter ju verkligen i väggarna här. Man undrar, är det så tror du att det är sig relativt likt hur det såg ut för sådär 200-150 år sedan här på Klinten? Ja, men det skulle jag nog ändå vilja påstå. Volymen på husen har ju inte förändrats märkbart. Nej. Vi ser det ju fortfarande. Det här kallas för risgalle. Vad sa du att det hette? Risgalle. Aha. Och det binder liksom ihop väggarna här och utgör ett bjälklag. Det ser vi, och det kännetecknar ju väldigt mycket att det är ett bulhus också. Och som vi kommer se när vi går runt här så kommer vi kunna plocka fram lite risgallar här och var. Och vad betyder det då? Det betyder det att vi har ett bulhus bakom kanske de lite sentida materialen som kommer. Ja, men fantastiskt. Jag tänker att vi kanske ska gå vidare så får du visa fler exempel längre fram. Absolut. Yes. Ta oss vidare. Yes, nu har vi precis rört oss runt hörnet här, Jeremy. Och vad möter vi direkt? Ytterligare ett bulhus. Ja. Och då kan man ju undra, hur många bulhus finns det här i Visby? Ja du Ola, vi har omkring 500 stycken i hela stan och bara här uppe på Klinten så har vi 300 bulhus. Är det sant? Skiftesverkshus. Mm. Och det är faktiskt flest i hela Sverige och i hela världen. Och tänk, vi har ju massa fantastiska stenhusgrunder också. Om jag minns rätt, de här medeltida har vi väl i alla fall 200 eller något sånt där av. Just det. Och de har ju såklart varit en orsak till att vi blev med UNESCOs världsarvslista 1995 för en plats som är så viktig och intressant så att den ska bevaras för hela eftervärlden för alltid. Det är ett ganska intressant omdöme. Men det är inte bara de här stenhusen då som har representerat det medeltida Visby, Hansastaden Visby, utan vi har ju faktiskt den här fantastiska historien från 1700-1800-talet, de här bulhusen. Och det är där vi ska röra oss lite kring i den historien idag. De som byggde de här husen från början, det var ju fattiga hantverkare, fiskare, sjömän och liknande som kom upp och började bygga på den här klinten när det blev trängre i stan framåt 1700-talet. Och det här var egentligen en tom outnyttjad plats innan dess. Det var mest åkrar och några små kojor och lite sådär. Men sen bygger de upp de här husen.
Sjömännen och fiskarna, det var ju ett väldigt farligt yrke. Tänk i februari, Ola, när det är 10 meter höga vågor, va? Minus 10 grader, och då är man ju glad om man har överlevt. Inte lockande. Nej, och de slet ju och kämpade med det här. Det var ju väldigt många som strök med. Mm. Och det innebar ju att när vi kommer in sen i 1800-talet, ja, då hade vi väldigt många änkor här på Klinta faktiskt. Ganska mycket äldre kvinnor som hade förlorat sina män. Och de var ju tvungna att vara väldigt uppfinningsrika då, de här kvinnorna. De måste starta en egen verksamhet. Ja. Hur såg gatulivet ut då? Ja, men det var en jättebra fråga, Ola. För att när de här olika kvinnorna startade sina rörelser, då blev det lite mer liv och rörelse. Här, även här uppe i den här som räknades som den fattigare delen av stan då. Mm. Och vi får tänka oss att här på Klintorget bakom oss så hade vi ju, man hade ved, hö som man sålde då. Man hade marknad. På onsdagarna så verkställdes straffen här vid spöpålen. Då kunde man höra ångestskriken från folk som blev torterade. Men man kunde också gå på öl- och vinkafé. Här kommer en bil backandes. Man kunde gå, man hade fast mejeri, man kunde gå till speceriaffärer och liknande. Alltså det var fullt med liv här. Just det. Och vi hade glansstrykerskor och liknande. Eugenia Medin borta här, hon hade kokade karameller och så vidare, brödbutiker. Mm. Det var fullt av liv som inte längre finns. Nu finns det inte en enda affär kvar längre. Nej. Och det intressanta är att det var ju fattigt och så här också, men det fanns ett härligt liv när man kunde se barnen leka. Du som är expert på det här med kära ska ju berätta för oss snart hur man strök här. Ibland så ramlade det av kulor som var halvstelnade och då lekte barnen i kula med de här kärkulor här förr i världen för 150 år sedan. Men apropå det här med fasaden, Ola, för här står vi faktiskt framför ett riktigt bulhus som du förklarar att man verkligen kan se. Ja, ja, men det som vi ser då som är bulhuset och som tar oss tillbaka i tiden, det kan vi än idag få se här i denna konstruktionen. Ja. Och det som liksom ger oss det är ju då bulorna som vi inte kunde se på varken det reverterade huset eller det huset som det var spikat panel på. Men här ser vi dem. Och vad som mer gör det till liksom det vi känner igen från början av 1900-talet och tidigare 1800-talet, det är att vi ser den här pansaren här som kärnan har bildat efter flera många strykningar på fasaden. Vi har fönstret ute i liv med fasaden, vilket också tyder på att det har inte kommit till någonting utan det är i sin ursprungliga form. Och de bulhusen har vi här uppe i flertalet, vilket är helt otroligt också. Det är helt otroligt. Och som vi pratar om det här med livet förr, med barnen som lekte och det var fullt med folk och det var affärsverksamheter och kaféer och liknande. Här har vi faktiskt samma miljö. Vi står ju i samma miljö som det var här för 200 år sedan. Precis. Det är fantastiskt. Ja. Nog om detta bulhuset nu. Så ja. Från ett bulhus till ett annat. Vi tar oss vidare. Ja, spännande. Mm. Här ska vi stanna till, Ola. Jaha. Varför stannar vi här för, Jeremy? Vad är det för intressant med den här byggnaden? Det ska jag berätta för Ola. Kan du hålla upp den här bilden för tittarna? Vi står vid det som en gång i tiden var fattighuset här på Klinten. Det kallades för Lusarken. Precis här där vi står nu så ser vi att en bild från slutet av 1800-talet där fattiga barn sitter som hade det svårt i livet förmodligen. Det var alltså ett fattighus som kallas för Lusarken på grund av att det var så mycket löss här inne. Så det är ganska otroligt och nu är trappan borta här och så, men det är samma hus fortfarande. Mm. Så här sitter det också historia i väggarna. Det finns en särskild historia som berättas om de här kvarteren, hur fattigt och eländigt det faktiskt kunde vara på 1800- och 1900-talet. Så sent som 1915 så beger sig journalisten och författaren Per Josef Enström, som skrev för Gotlänningen då, tidningen Gotlänningen, tillsammans med en skatteindrivare ut för att titta lite hur husens skick såg ut och liknande, för att följa med. Mm. Men vad han fick se förfasade honom. Mm. Det blev inte bara en vanlig titt på hus så här som vi gör idag med fasader och liknande, utan det blev någon slags insikt i människors fattigdom, hunger och misär. Och nu ska vi tänka oss hur han beskrev det här också. Per Josef Enström
tittade in i de här husen runt omkring som vi står i nu och intervjuade folk. Bland annat gick han in i ett hus med en kvinna, man. Han hade ramlat ner från en byggnadsställning så han kunde inte röra sig klokt. Utan han låg på soffan mest hela dagarna och drack brännvin och sådär. Och sen var det också så att de här husen låg delvis, alltså, ur hälsosynpunkt ganska vådligt en bit under jorden. Va? Just det. Det kunde vara kallt och eländigt. Och så hade de tre barn som de skulle försörja. Och då innebar ju att mamman i familjen fick slita hårt, både med hemmet tyvärr och få ihop pengarna. Och när han står och tittar inne i huset så ser han att det vimlar av kackelackor på väggarna. Och till slut tittar han mer och mer, då är det som flugor liksom i ett kyrktak, om du har sett det någon gång. Han blir förfasad av det här. Men oj, frågar han kvinnan i huset då, är det inte jobbigt att liksom försvara sig mot de här kackelackorna? Och då säger de, nej, de ger sig inte på människor, men det är maten de vill åt. Så att när hon lagade mat, när jag tänder eld i kaminen, sa hon, i spisen, då kommer de ut i miljoner. Och jag måste täcka över karotter, skålar och liknande med handdukar så att inte kackelackorna äter upp dem. Usch. Och möblemangen också. Vi har ju pratat om väggar och sånt där, men han beskriver hur möblerna såg ut. Det vanligaste var att man hade två sängar, ett litet matbord och några pinnstolar. Det var allt. Och istället för mattor, i värsta fall om man hade försökt göra lite fint trots att man var fattig, så hade de trasiga säckvävar som de la på golvet. Trasiga täcken, inga lakan i sängarna, massa fläckar överallt. Stanken var förpestande, beskriver han, i de här husen. Lukten av fattigdom och smygande kattor överallt. Och man kan ju tänka sig att det var ju såklart hemskt, för många människor här hade inte ens mat för dagen. Men några stenkast bort, ungefär bakom där vi började idag, där satt det människor som inte hade led någon som helst nöd utan som var rika. Och han skrev det att nu när vintern kommer så skulle de kunna verkligen behöva hjälp här. Men det är förmodligen ingen som kommer be om hjälp, förutom de som satt här. Men var man bara precis så där fattig så att man klarade sig precis, då bad man nog inte om hjälp. Nej. Man var för stolt. Och det var nog det som var den vanligaste fattigdomen här, den vardagsgrå fattigdomen. Men, vad menar du med det då, Jeremia? Ja, ja, att man precis bara hade mat för dagen, nätt och jämnt. Och det var ingen lyx. Ja, det. Clinton stoltserar med den finaste utsikten som vi har här, en av de finaste utsikterna i världen, men man njöt nog inte av den här, utan det var bara precis att livet gick runt och därmed fick man inte heller någon större framtidstro. Så det var ganska hopplöst här. Och ju längre norrut på gatan här man kom, desto fattigare ansågs det vara. Ju mer slum blev det, så att säga. Och jag vet inte om du har tänkt på det, Ola, men att vi har en massa ganska höga staket överallt här. Vi kan ta en titt sen. Det har man noterat. Ja, och det var ju inte bara för att skydda insynen från turister eller främlingar som man sa förr, utan det var också för att freda sig mot buslivet på nätterna. Per-Josef Enström har också skrivit i mer romantiserande, så här, fantasifull stil. Han pratar om knivarnas, spelets och tärningarnas gränd här. Och vi får väl tro att det var så, för att skydda sig från buslivet, det var ett helt annat liv här. De här gatlyktorna som vi ser här tändes inte för den första gången i december 1904. Du vet, det var ju beckmörkt när det gick ut annars. Och vanliga människor, hedliga arbetare, så man gick inte ut på natten, utan det var ju buslivet som frodades. Och tänk på de stackars barnen som satt här på trappen och inte hade mat för dagen. Det finns mycket också sorglig historia här, Ola. Ja. Var det ett eftertraktat ställe att bo på? Nej, och det var trångbott. Ja, men jättebra fråga. I gränden här bakom oss så bodde det 33 personer i två små rum. Du kan tänka dig trångboddheten. Ingen elektricitet. Det tog åtminstone 20 år till efter 1904 innan det kom elektricitet i hemmen, i bästa fall. Och idag, Ola, idag är det de dyraste marknadshyrorna i världen bland annat här. Vi jämför med de dyraste lägenheterna i Paris, Tokyo och London. Och den här utvecklingen har gått på mindre, mycket mindre än 100 år. Det finns folk som bor här fortfarande som minns hur det var i fattig Sverige innan vi fick elektricitet, som fortfarande lever. Ja, men spännande, Jeremy. Men vi tar oss vidare. Ja, det gör vi, Ola. Häng med ni också. Nämen. Ah, titta. Ja, nu är vi tillbaka, Ola. Tiden har gått fort. Det känns lite konstigt. Du ser lite solbränd ut. Ja.
Det löper träden, vad är det som har hänt egentligen? Nej, det är vår och vi har haft teknikstrul, men nu är vi tillbaka igen. Ja. Och det känns väldigt skönt. Det är skönt, hörrni. Jag stannade till här för det här var ett fantastiskt exempel på bulhus. Visst är det så. Jag vet inte om det stämmer, men jag har hört ett rykte om att på 1800-talet så fanns det en döv skomakare här som heter Gottberg. Och han brukade skicka ut skorna genom den här lilla luckan när de var lagade. En liten charmig tanke så. Men huset har en äldre historia än så, eller hur Ola? Visst är det så. Detta huset är hitflyttat faktiskt. Så det är inget original på platsen. Huskonstruktionen är från 1600-talet. Aha. Och här kan vi se väldigt fina exemplar på de här prismahuggda huggda bulorna som vi har här. Här ser vi även lite som vi pratade om tidigare, det här kärrpansaret som finns här. Ja, det är resterna där. Ja. Precis, efter många generationers kärrstrykning. Ja, intressant. Mycket intressant. Ska vi gå vidare? Ja, det tycker jag. Ja. Du hade någonting till du ville visa mig, ja, va? Ja, men vi har ett hus här borta som är viktigt att se på. Ola, ja? Vi står framför ett hus. Jag har fortfarande, känner jag, inte riktigt kläm på det här med vad ett reveterat hus är för något. Och jag tror att det var det du ville visa mig med det här exemplet. Ja, men vi har gått förbi många bulhus, det har vi ju gjort. Och många har liksom haft frilagda bulor eller haft någon typ av stående panel. Men det reviterade huset har vi inte gått förbi jättemånga, men nu står vi framför ett här. Ja. Och det som liksom, det som avslöjar huset just nu, att det är ett bulhus bakom putsen, det är de här risskallarna vi ser här. Ah. Och de blir liksom kännetecknet då för, som vi kan ta med oss för att se att det är ett bulhus bakom. Ja. För putsen avslöjar ju ingenting mer än att det bara är putsat. Då kan man ju tro att det är ett stenhus. Precis, och själva reviteringen har gått till så då att man har med någon typ av putsbärande material, det kan vara en vassmatta, men vanligtvis så har det varit ribbor som har gått diagonalt så här med vägg, med bulorna. Alltså träribbor? Träribbor, ja. Precis, som har varit koniskt formade. Ja. Som man har slått i bruk, ja. En utstockning, och sen så har man putsat på ytskiktet här då, som är spritputsat. Och ibland kan man till och med ha sett när man har sett att det spruckit på något hus eller något, så kan det vara såna här hönsnät eller något. Ja, precis. Det kan vara hönsnät också. Något putsbärande material helt enkelt bakom. Tack för det, Ola. Äntligen så reviterat. Förstod vi det, ja. Och nu min vän, nu ska vi och ni där hemma gå utanför muren och titta på det som en gång i tiden har varit en brunn. Eller det finns en brunn där just fortfarande, men den finns bara i marken. Vad var det? Brunnsprängaren hette det? Frans Stillman. Frans Stillman var det. Och vi ska ta och titta på det nu. Så häng med. Yes. Ja, Jeremy och alla ni där hemma. Nu står vi här framför Frans Stillmans verk. Ja, inte så mycket för ögat idag, men kan vi berätta någonting mer om detta, Jeremy? Ja, det ska vi absolut göra. På Klinten, som jag berättade om förr i tiden, så bodde det mycket fattiga fiskare och liknande. Det. Och det blev väldigt många änkor här. Vi kan se bilder från 1800-talet. När mycket av de här äldre tanterna på den här tiden, på 1800-talet, över 70-årsåldern, som måste gå ner för hela kyrktrappen, ner till Stora torget eller Klosterbrunnen. Klosterbrunnen, ja. Just det. Där var det. Och hämta vatten. Va? Mm. Sen går de upp för trapporna med sina ämbar, du vet, i värmen. Otroligt slit alltså med de här. Mm. Och konstigt nog så var det alltid bara kvinnor nästan som gick till brunnen. Det finns olika teorier om det, men det var ju väldigt jobbigt i alla fall för de här änkorna. Och därför till slut så beslutar man att vi måste finnas färskvatten mer tillgängligt på Klinten, för det är så en stor äldre del av befolkningen här. Så Frans Stillman som du nämnde. När var det? 1868. Så spränger man äntligen den här brunnen, en ganska djup brunn, där man då kan gå och hämta, och vilken lycka för de här kvinnorna och även för andra människor också såklart. Men när man gjorde detta, nu har man ju tagit bort själva brunnen här, men den finns fortfarande kvar här, det är fortfarande lite vatten i botten igen ibland. Men när man gjorde detta, Ola och ni där hemma, så byggde man också en mur runt. Alltså, man byggde ut ringmuren. Porten vi gick igenom, det var egentligen bara en arkadbåge. Aha. Som man sen slog ut. Alltså en sån här bärande som ska göra dels att muren då, att det är billigare att bygga när man har de här bågarna, samtidigt som det stärker konstruktionen. Precis. Men en sån arkadbåge slog man ut, och så kunde man då gå ut hit och så byggdes muren runt här, för portarna stängdes varje kväll fram till 1873 alltså, i skymningen. Och hur länge stod den här muren runt? Ja, den stod inte så länge. Den försvann redan på 1890-talet. Aha. Men varför man byggde den, det var för att vissa, det finns olika teorier, men vissa sätt, eftersom det var mycket kvinnor som gick till brunnen, var man rädd att de skulle bli våldtagna på natten och liknande. Mm. Och man var också rädd för att det skulle komma brottslingar och annat kriminella in i staden. Men till slut blev det här för krångligt och bassligt.
med att ha en mur fram och tillbaka. Så då rev de den faktiskt. Och på 1890-talet så blev det som det är idag, att man kan gå in här via porten. Mm. Men det här med vatten då, det var ju en nödvändighet. Senare, inte förrän på 1920-talet, 1925 får vi vattenledningar i Visby. Mm. Och då, det är såklart en väg till moderniseringen. Alltså vattnet framför allt. Mm. Och elektriciteten som vi pratade om tidigare. Men det var ju fortfarande på 20-talet var det ju ganska sällsynt med elektricitet inomhus. Men det är ändå den vägen. Och från slutet av 1800-talet, eller egentligen ännu tidigare på 1800-talet, så fanns det ju i den arbetarrörelsen en kamp för de fattiga. Just det. Vad var det nu? Var det Lort-Sverige skulle bort? Ja, Lort-Sverige skulle bort, exakt Ola. Och vi pratar om det som skulle bli det här folkhemstanken som växte fram då. Mm. Och det gör den ju, allt eftersom. Och sen, när vi kommer förbi 1925 med vattnet, då börjar också Socialdemokraterna få allt mer makt här i Visby. Och 1930 har de lika stor makt som högern. Och då börjar på allvar de fattigas rättigheter, arbetarnas rättigheter tas på allvar. Och 1938 har mandat i fullmäktige. Och då sätter det folkhemsbyggandet igång. Det här som hade hållit på flera decennier tillbaka till 1800-talet blir nu äntligen verklighet. Mm. Och man bygger det första hyreshuset i Visby redan 1936-37. Barnrikehuset där stora barnfamiljer fick flytta in. För första gången i sitt liv så får man diskbänk i rostfritt stål. Trycka på en knapp så kommer ljuset. Spola toan, ta en dusch. Just. Eller ett bad. Det var ju något fantastiskt. Tänk dig, de här människorna som bodde på Lusarken i Lort-Sverige, i det otroligt fattiga Sverige på min mormors mors tid. Som sen, någon av dem som har suttit där med alla löss och svält och råttor och allt, som sen kommer till det här nya, och det sker på så kort tid. På 10 år så går vi från Lort-Sverige till det mer moderna Sverige, till folkhemmet. Mm. Och det, vilka resa. Någon som har varit född där kanske flyttar in som vuxen i barnrika huset. Eller någon som kanske var gammal där, hade äldre då, medelålders, fick barn och som flyttade deras barn in till barnrika huset. Just det. Vilken resa från ett gammaldags liv i fattigdom, 1800-talet, till ett liv liknande det som du och jag lever idag. Ola. Ett soft och ni där hemma. Ja, exakt. Och nu tänkte jag att du ska få ta oss till barnrika huset. Vi ska avsluta där och ta en titt på det här lite modernare bebyggelsen och vad det egentligen innebär ur ett historiskt perspektiv. Så? Ja, låt oss gå till barnrika huset helt enkelt. Det gör vi. Häng med. Ja, Ola, nu har vi gått hela vägen över gravarna. En lång vandring. Ja, och pratat om allt möjligt intressant, tennis och liknande. Ja. Men nu ska vi fortsätta vår film och prata om byggnadsvård och social historia. Yes. Här står vi nu faktiskt framför det här barnrika huset. Mm. Tänk tidsresorna som man gjorde från gammaldags fattig Sverige hit till det mer moderna folkhemmet. Då. Men jag tänker också på byggnaden, Ola. Mm. Nu har vi modernare byggnad här än de vi har tittat på tidigare. Absolut. Det är inte samma sorts byggnad längre. Men har den här byggnaden sett likadan ut sen man byggde det 1936? Det som jag kan svara snabbt på den frågan just om vad som är ursprungligt, det är ju att det bara egentligen är volymen och liksom proportionerna av huset som byggdes 36 som är det ursprungliga. Sen så har ju fasaden och andra liksom uttryck i fasaden har förändrats med tiden i och med renoveringar. Så vi kan springa fram lite närmare och kika på olika saker. Absolut. Som är tydliga förändringar. Ja. Och vi kan börja då med att ta att huset är tilläggsisolerat. Ja. Och det ser vi här genom att smygen som vi ser här i fönstret på sidan om fönsterkalmen, att fönstret sitter förskjutet inåt. Det betyder att man har lagt på en isoleringsskiva utanpå för att då tilläggsisolera huset helt enkelt. Sen har man putsat över det. Jag själv tänker mig som den klantskallen man är att man har flyttat in det bara, men det är tvärtom. Mm. Nej, precis. Alltså, de sitter förmodligen på ursprunglig plats. Det är bara att en skiva har kommit på och sen har man putsat huset igen då. Och den saken har ju kommit sig naturlig av energieffektivisering och höja den termiska komforten för de som bor här inne. Ah. Och
Samma sak är det väl egentligen med fönstren som vi ser här. Här har det nog tidigare suttit en träbåge kan vi tänka oss. Ja. Men idag sitter en aluminiumbåge. Just det. Och det kanske är fler glas i rutan som också liksom ökar den termiska komforten och sänker energiförbrukning. Ja. Vidare har vi dörren. Ja. Här har det nog tidigare suttit en trädörr i ek kanske. Ja. Och uttrycket förändras ju rätt så ska jag säga, dramatiskt av den här aluminiumdörren som sitter idag. Och anledningen till kanske både fönstren och dörren, dels kanske ur ett energiförbrukningsperspektiv, men också så har vi nått en tid där vi inriktar oss mer på material som ska vara underhållsfria. Och de är förvisso underhållsfria under sin livslängd, men däremot så är livslängden väldigt begränsad. Så det är det vi kan säga om de här ingreppen som har kommit. Men det vi ser ändå är väl i ursprunget det här barnrika huset vi ser ändå i proportioner och i volym. Och det är intressant då, om man pratar också kopplar det socialhistoriskt. Skulle man kunna säga, Ola, att det här, att den här resan faktiskt från fattigdom till folkhem och med ett mer moderna liv, att den finns här också ändå bevarad fast det är nytt och omgjort? Absolut. Fokuset idag inom byggnadsvård, nu säger jag generellt sett här, kanske ligger mer inne på klinten. Ja. Där vi har hus som vi överlag anser är mer bevarandevärda. Men det här huset är ju minst lika bevarandevärt, för det sitter ju lika mycket historia i de här väggarna som det gör i väggarna nere på klinten. All den historien har ju förts med hit också. Precis. Ja, det fanns strålande sagt, Ola. Det, verkligen. Med den klämmen tycker jag att vi avslutar den här tidsresan som eller är gjort idag. Ja. Tack så jättemycket, Ola. Tack ska du ha, Jeremy. Ha det gott. Vi ses allihopa. Hej.